Nisse sa det skulle vara en bar här fram. Fan, ser jag någon jävla bar? Där är baren, och där är baren. En öl! Åh, jag tror jag får ge mig det. Ja, så det blir lugnt ikväll då. Fan, man skulle haft något att sitta på. Johan! Ja? Kommer du ner med stolen? Ja. Det är jävligt tjockt. Ja, det är jävligt. Det är som en jävla fin. Ja, det är hivel det här. Obi-Wan Kenobi, young master nigga, pull up your guys with gangster feet. Obi-Wan Kenobi. Lirbacka! Lirbacka! Nej! Åh! Åh, vad fan! Jävligt tätt historien. Kom igen Björn, du fixar det, du fixar det. Kom igen Björn, du kungar. Kom igen. Gå, gå, gå. Troppa, troppa. Nej, nej. Kom igen, Johan. Johan. Alltså den här moppen, den är rosa. Sjuk det. Den har en rosa moppe. Ja. Med alla, det är... Den ja. Har en rosa moppe. Vad säger de? Om vad? Alltså jag är bara, fan kom igen då. Så man kan ta sig för fan. Jag vinner. Jag vinner. Jag vinner. Jag vinner. Jag vinner. Ja.
Ja, Charlie. Många är det. Vadå? Skrattade åt mig. Det försvarade den. Kom undan mig. Hallå. Hallå.